Hjärtligt välkomna till veckans avsnitt av Sörman och Tina. Med mig, Richard Sörman. Och med mig Tina von Schinkel. Och veckans ämne, Tina, det är...? Det är media, och vi ska prata om det man brukar kalla för PK-media alternativmedia, mainstream-media. Mm. Många, många... Fake news. Oj. Uh, ja Det blir väl lite sånt. <laughs> Mycket sånt spännande. Ja, mm. ja, nej, men mycket av den politiska debatten de senaste tio åren har ju också handlat om den media i vilken debatten äger rum. Mm. Och det har ju handlat om ett krig om sanningen, och krig om, om bilder och krig om narrativ och så vidare. Så att det är ett väldigt viktigt ämne. Ett viktigt ämne, och ett svårt ämne, svårt ämne. som alla våra ämnen ja. är svåra. Ja, precis. Vi är så djupa här. <laughs> eh, och det, vad det handlar om är ju dels då att vi har ju inte bara tidningar längre utan vi har ju också internet mm. som komplicerar allting. Men vi kan väl börja med att påminna då om att man gör ju ändå skillnad nu för tiden. Vi håller oss till Sverige. Men vi har till att börja med public service som då är statligt och som ska vara objektivt. Och sakligt. Sakligt, ja. Det finns en mängd fina ord där. Vilka Så... de vi kan mer? Förlåt, jag avbryter. För att bara säga. Det är mm. alltså Sveriges Radio, S Sveriges Television och ja. Utbildningsradion. Just som det. Har varit. De är tre. Eh, och det är våra skattepengar som mm. finansierar det. Sen har vi det som eh, man då kallar mainstreammedia, eh, där man ofta då är noggranna med att göra skillnad mellan nyhetsbevakning och ledare och kommentar. Och Nyhetsbevakningen ska ju då vara saklig och objektiv, men på ledarplats så får man uttrycka en åsikt. Eh, och sen nu för tiden så har vi det då som kallas för alternativ media. Mm. Eh, är det vi, det? Ja, det kanske vi är till viss mm -mm. del. Eh, jag vet inte, Vi annat? jag tänkte komma till Riks som en egen ja, en <laughs> kategori. Ja. Ja, ja. Alternativmedia har ju uppstått ur ett behov att ge en, en, en kompletterande alternativ bild till den, som man då tycker, felaktiga bild som mainstream-media ger av samhällsutvecklingen. Äh, har jag tappat något viktigt? Nej, eller jag jag skulle vilja säga att, mm. så här, Rikard. I och med att mainstream-media har lämnat ett tomrum så ja. uppkom alternativmedia. Hade mainstreammedia som då består av de här stora, eh, stora mediehusen som Schibsted, Kinnevik, Bonnier och eh, eh, NTM, heter ett, mm. ett, ett Norrköpingsbolag, ja. hade de täckt upp hela eh, verkligheten vad man ska mm. säga skildrat verkligheten ur en ur en bild som alla var tillfreds med, så hade ju aldrig alternativmedia uppstått. Mm. tror jag. Mm. Men jag försökte ge en objektiv ah. bild. Så det, här Men vad, det, här var, det här var ju också min objektiv. Ja, precis. Och det är ju det som är problemet. Vi är ju inte överens längre här, och kanske vi aldrig har varit i Sverige, om vad som är sant. Nej. Vad som är den sanna, det sanna narrativet, den sanna bilden av Sverige, den berömda Sverigebilden. Därför har vi olika media som ger olika bilder. Det, det är där vi är. Uh, och det aktualiserades väl på en gång när du kom med din förklaring till varför alternativmedia finns. Jag tror säkert att de på DN har en annan förklaring. Till exempel. Uh, ja, de, de låtsas att det inte finns. Alternativ media. Ja. Och Det är också intressant, de är mm. otroligt kritiska mot alternativmedia. Det är ju ja. självklart de medierna, för det är mm. ju ett, ett, ett hot, det är en konkurrent, konkurrent till dem såklart. Mm. Så att Det är klart att de är mm. kritiska, det ja. skulle ju också vara om jag var Peter Wolodarski till exempel. Ja, visst. om man är van att kunna mm. tala till sin stora publik så att säga, utan att få så mycket kritik och att ha en dominerande position inom det här för, för Det var ju inte så länge sedan de själva kunde bara sitta och agera och mm. prata ostört. Ja. Då framkom inte en annan bild. Nej. Men, men om, ska vi gå in lite ja, jag ska på... Säga, det? En, en, apropå det här när vi pratar om hur mainstream-media har reagerat på alternativmedia. Det är också uppenbart att public service har reagerat på att det finns internet för vad som också finns i alla bloggar. Och sociala medier naturligtvis. Människor, en del nya journalister de har ju börjat på sociala medier, på Facebook med att skriva där. Public service har under senare år gjort flera kampanjer om, som handlar om hur otroligt sakliga och objektiva de är. Som, de behöver liksom förtydliga då att det är här som sanningen finns, det är här som objektiviteten finns. Om jag lyssnar på P1 en dag, Studio 1, då är väl inte jag riktigt överens, kan jag säga. Nej, inte jag heller. Och det roliga, jag måste bara berätta. Det <laughs> roliga ja. 2016, jag vet inte om du kommer ihåg det, men då försökte faktiskt eh, SVT starta en program det som hette Sant eller falskt. Okay. Och de hade en stor redaktion, men han han aldrig göra ett enda avsnitt för han minns att det går ju liksom inte. <laughs> så det skulle var vara en slags granskning då, av, ja, av olika ja. narrativ. Så, så det är. blev bara en hemsida eller en sida på... Okay. Precis, ja. För att Så. de kunde inte hitta sanningen? Eller? Nej, den var för svår. Kanske. Den var för svår. precis. <laughs> kanske. Det sa redan Jesus var deras sanning. <laughs> uh, har du några punkter? Ja, du jag har en massa påläst, punkter. Och, ja. Ja, det är viktigt att framhålla här, tror jag, att mainstream-media har ju också förändrats enormt mycket under de senaste mm. 20–30 åren. Ja. Mycket tack vare, eller på grund av, internet, som du säger. Men de ägarbilden av, av mainstream-media har ju förändrats. Under 20 år, så tidigare på 2000, vid sekelskiftet 2000, mm. då ägdes 100, de 100 största tidningarna i Sverige av 28 ägare. Okay. Idag är det 8 ägare, så mm. det är en jättestor skillnad bara där. Mm. Och sen så finns det ju också ett intressant aspekt till mainstream -medium. det är pressstödet. Prestöd, vad betyder det? Jo, det, bety det? Det består faktiskt av ganska mycket pengar. Mm. 1,5 miljarder ungefär, som är olika. Det är driftsstöd, presstöd, redaktionsstöd, distributionsstöd. Mm. Liksom, de delar upp det. Mm. Det är ganska mycket pengar som delas ut. Och de här åtta stora aktörerna i Sverige de har ju köpt upp småtidningar små tidningar, som har prestöd. Mm. Det är också intressant. Okay. Ja, så, de jagar så de köper liksom... upp statsbidragen? Precis. Tre av de största aktörerna på marknaderna äger TT som sitter och gör nyheterna. Du vet, TT, TT-nyheter. Nyheter nyhet från okay. TT. Mm. Och, och I sin tur så använder de här bolagen... Gör de gör 30–40 artiklar på en TT-nyhet mm. och får pressstöd på 30–40 tidningar. Så Okej. det är otroligt fiffigt Bra eller? Affärsidé alltså. ja, att vi inte kom på det. Nä, ja. och precis. lite Fast alltså, det gjorde familjen Bonnier och Kinnevik och alla de här. har kommit på det här. Ja. Och Schibsted, norska, Precis. som äger um, bland annat Aftonbladet. Det är också mm. intressant att titta på Aftonbladets äg ägarstruktur. Ja. De ägs ju av chipsstätt det, det norska mm. bolaget, eh, och 10 av LO. Ja, jag skulle slåga fråga om <laughs> LO fortfarande äger någonting. Men 10 ja. liksom. okay. Och LO skickar ju då pengar till Socialdemokraterna. Allting mm. går ju runt. Och runt. Ja. Så vad vi har här är, är alltså att vi har ett fåtal internationella kapitalister kanske, som äger vår eh, ofta vänsterorienterade media. Vilket är ironiskt i sig. Ja. Ja. De alltså äger då medien och driver på en vänster, ja. vänsterjournalistik. För mm. att, även om de säger så här: ja, okay, vi, vi, är inte all, vi är en oberoende liberal tidning som... Mm. Det är fint att säga. Mm. Så det är oftast bara ledarsidan som är det. Så mm. Kultursidan är helt annat. Ja. Nyhetsselekteringen, det är oftast på mm. nyhetsselekteringen man ser mm. om det är vänstervridet eller inte. Ja. Fast det är rätt svårt att se. Ja. För sitter du bara och läser DN så här, mm. dagarna upp och dagarna då vet du ju inte vad det finns det för något annat. Nej. Men går du in på alternativmedia mm. någonstans, ja. nu ska vi inte nämna de sidorna, mm. men det finns många sidor som är Mm. som beskriver en helt annan, helt men, det, en annan det, men Det är intressant det du säger, för det finns ju ledarsidorna, sen har vi nyhetssidorna och sen finns ju också dessa kultursidor oh. som alla då inte läser, mm. men som, som journalisterna själva ofta läser. För kulturjournalisterna de skriver mest för varandra. Men där så ser man ju ofta en tydlig vänstervridning. Så är det till exempel på Svenska Dagbladets kultursida. Så var det i alla fall sist när jag läste den för några år sedan. Och det är intressant att man har Eh, någon slags kapitalistiskt ägarsystem. jag uttrycker mig slarvigt. Man har en liberal ledarsida som påstår sig vara moderat-höger och så har man en vänsterkultursida. Och allt det här lever av det här mm. kapitalistiska ägandet. På något mm, sätt. Väldigt mm. intressant. Ja, ja. faktiskt. Mm. Men, men jag verkligen uppmanar folk till att läsa läs lite andra Gör faktiskt det. Mm. för Då får man en annan bild av Sverige och man mm. kan göra faktiskt en avvägning. Vad är sant och vad är inte En, en, en detalj där bara som jag måste dra. De som läser de Ulf Lundells böcker som heter Vardagar som han släpper ut nu för det, Som är en slags dagböcker. Då, då beskriver han hela tiden vad han läser. Och Han läser fortfarande bara mainstream-media. Han går och köper DN, Aftonbladet och Expressen mm. i kiosken och han läser aldrig alternativmedia. Hans Sverigebild mm. den är kvar på 90-talet. Härligt. Grattis! Ja, grattis, Ulf Lundell! Ja. Oh, vad skönt! Jag blir nästan lite av och sjuk. Ja, verkligen. Men, tala om verklighetsflykt! Ja, det är verklighetsflykt. Mm, jättehärligt. Nej, men det finns ju många... Och, och sen om vi ska prata lite mer om mm. eh, public service då. Om vi går ja, in på public är service som ja. också är väldigt stora pengar. De, de får ju 8,4 miljarder mm. om året. Och Vi kan ju påminna om då att licens, man betalar inte för licenser längre, tv-licensen, utan nu dras det på skatte... Mm skattekontot så att man mm. kan ju inte välja utan vi tvingas finansiera. Mm. Mm. Tack vare Moderaterna kan man okay. säga. Naja. Ja, men De röstade ju ja till det Jaja. utan pardon. Det var inte mm. så att de satte några krav på vad, vad skulle du komma tillbaka utan det var bara ja, varsågod. Men vi ska då lägga 8,5 miljarder eller 8,4 miljarder plus där pressade på drygt 1,5 miljarder. Det blir nästan 10 miljarder mm. som svenska staten då kontrollerar eh, Media i Sverige, är ganska mycket pengar. Nu skulle vi ha kollat upp vad SVTs vd tjänar. Åh! Oh! <laughs> Men vi ska gå in på mm. programdirektören, vill jag gärna prata om, Jan okay. Helin. Ja, ja. Kör. Och SVT. Mm. SVT får ju då 5 miljarder. Okay. Så resten av pengarna går ju då till Sveriges Radio och Utbildningsradion. Ja. Men Jan Helin är programdirektör på SVT. Mm. Han kommer tidigare från Aftonbladet, vilket är intressant. Han är jätteduktig. Jag vill inte mm. kritisera honom. Mm. Men vad man då har sett... Då, jag tycker själv, jag är ju så pass gammal så jag har hunnit vara med en stund. Mm. Det har blivit otroligt klick, klickigt. De vill ha ja, klick. Okay. De vill ha tittarsiffror. Mm. Och, och du, det här blir lite motsägelsefullt, eller vad jag ska säga. Ja. Att, Även SVT jagar ju tittarsiffror ja. för att kunna upprätthålla och, och motivera sin höga fem miljarders post. Och de jagar klick på nätet. Naturligtvis. Och Det ja. syns med Jan -Elin som gammal Aftonbladsgubbe. Okay. Att han skriver otroligt tuffa rubriker. Man vill läsa dem. Och mm. det är liksom, det är väldigt det är agendasättande, mm. absolut. Ja. Det är tydligt att det är agendasättande. Utan mm. det är inte den här objektiviteten och sakligheten, det mm. kommer lite i andra hand. Mm. Det, det, det är så tydligt. Mm, apropå att vara så gammal så att man minns saker. Det var ju så lite Förr i tiden så gjorde man ju den här tydliga skillnaden mellan kvällstidningar och morgontidningar. Ja, det finns inte längre. Och, och Kvällstidningar det var ju Aftonbladet och Expressen. Ja. Och det, var ju liksom det, här, det var de här löpsedlarna och de här enkla rubrikerna för att människor då inte prenumererade på de tidningarna. Mm. Utan då, de gick man ju köpte. Mm. Uh, men den där skillnaden, det är ju ingen som tänker på den längre. Nej. Inte I alla fall inte på samma sätt. Nej. Utan all, all media har ju på något sätt blivit Kom och köp! Kom och köp. Klicka på, på det här! Mm. Titta på det här! Men att SVT är det, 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 mm. nej, det är inte bra. Till exempel så när regeringen, vår förra eller förrförra, vad det nu kallas för... Vi, så mycket ja. vi vet ju inte var vi är någonstans. i regerings, regeringsbildningen. Socialdemokratiska regering. ja, MP:n När de skulle okay. presentera sin budget mm. som de försökte få igenom då, mm. då, då hade de 16 presskonferenser. Och det gör okay. man ju, enbart för att få upp publicitet. Ja, ja. Mm. Och att inte SVT och Sveriges Radio går ut och säger Men varför håller ni er den femtonde presskonferensen? Varför gör ja. ni så här? Mm. Varför frågasätter man inte det här? Nej. Utan då bara man matar på, man går på. det här. Man är så. väl en del av samma teater? på något sätt? Ja, och det kommer mm. inga följdfrågor. Hur många gånger har vi inte tittat på intervjuer på SVT när det inte kommer en följdfråga? Man det blir mm. galen. Eller? Ska vi ta det här trevliga ämnet om public service objektivitet då? Eller? Det kan vi absolut göra. Ja. <laughs> det, det har vi redan kommit in på. Ja. Ja. Nu blev det tyst. Public service eh, objektivitet, finns den? Eh, den finns ibland. Ja, det gör den. Men när den inte finns så säger de bara att det blev lite fel. Då mm. får de Granskningsnämndens lilla anmärkning och så händer inget mer. Ja. Men vi minns ju till exempel... för det, det finns ju, jag, jag tycker att SVT har blivit bättre men att Sveriges Radio fortfarande är ganska dåligt. Men vi minns ju vissa haverier som inf, eh, valdebatten inför senaste valet då när Jimmy Åkesson sa att vissa invandrargrupper har svårt att passa in i vårt arbetsliv. Mm. Eh, och Annie Lööf, vad säger du? Mm. Eh, och då tog ju SVT avstånd i direktsändning från vad Jimmy Åkesson hade sagt. Mm. Eh, och hans åsikt den handlade ju om att vissa invandrargrupper då uppenbarligen har svårare att komma in i svenska arbetsmarknad och kanske fungera på den svenska arbetsmarknaden. Och det ska de då ta avstånd ifrån? Mm. Och Det här skedde mm. ungefär en vecka före valet. Och jag tror ja, ja, det var inte ens en vecka. Jag tror jag att det tror... var fredagsdebatten före söndagsvalet. Ja. Och Jag mm. tror att det kan ha påverkat valresultatet. Ja, för kanske. Det finns ju till och med beräkningar som säger att 35 procent av alla kvinnor bestämmer sig för vilket parti de ska rösta för en vecka före valet. Mm. Så visst kan det ha funnits vissa... 35 procent av vad då? Sorry. Alla kvinnor. Okej. Okay. Mm. Mm. Så... Så lång tid tar det innan de bestämmer sig. Ja. Nej, men Det är ett jätteproblem naturligtvis att, att public service... Och man har ju då de här undersökningarna om journalisternas mm. politiska preferenser. Ja. Kan du dra den? För ja, du jag, jag, det för du? jag måste bara säga lite mer om ja, det där. Förlåt. Konsekvensneutral hoppas man ju. Man hoppas ju att mm. media ska vara konsekvensneutralt. Mm. Och Det betyder att händer det någonting i ett samhälle så ska det publiceras och rapporteras om oavsett vad konsekvensen är. Det kallas mm. för att journalistiken ska ja. vara konsekvensneutral. Ja. Men vi har ju många exempel på att media, framförallt SVT och DN och Svenska Dagbladet har undvikit att rapportera om saker och ting ja. för att för de känner att det kommer gynna Sverigedemokraterna. Ja. Det har de ju till och med sagt. Det, ja. Ett, ett, ett flagrant exempel på det var ju att när Joakim Royst, Royst Heter han så, r u i s okay. Royst, mm. uh, Han uh, räknade på vad flyktinginvandringen kostade. Just det. Och då kom han fram till att det var 74 000 kronor per flykting och mm. år mm. hela livet som en flykting lever i Sverige. Ja. Uh, många tyckte det var alldeles för lågt, belopp, men det var vad han kom fram till. Och när han skulle intervjuas i SVT, mm. uh, då säger reporten så här men hur, ungefär, hur kan du göra det här innan valet? Tänker inte du på konsekvenserna? Mm. Och Det var då det blev den här underbara... Tystnaden. <laughs> Just det. I två, tre minuter. Nej, inte mm. riktigt, men nästan. Mm. Det blir inte, ja, det, en klassiker. Och, absolut. Det var ett bra... Han blev tyst, för han visste inte vad han skulle han visste, mm. så, och det, det var otroligt löjligt nästan mm. av SVT. För det var ju nästan som när, Tompen, tomten, när pappa klär sig till tomten och så drar man av sig skägget. Ja. Alltså, -"Hoppsan, jag, jag skulle vara och men jag att jag glömde bort det." Liksom. Ja, precis. och Det är ju inte så att man då är orolig för alla konsekvenser. utan då den här Konsekvensen som man har varit så orolig för det är ju att man ska gynna högerextrema krafter. det mm. det är ju det. Då, allt, allt. Om vi ska dra det här problemet. Vi har en invandring. Den för med sig vissa problem. De börjar synas, till exempel inom kriminaliteten. Det händer en våldtäkt, ett rån på stan. Man hittar en misstänkt. Personen råkar se utländsk ut. Ja, Då ska man då pixla. Man ska inte se hur personen ser ut. Varför det? Jo, för att det kan gynna de krafter som är kritiska mot en invandring som har gett oss det här problemet. Det är ju så det ser ut. Det är ju helt absurt. Det är min... Eh, högst personliga åsikt här, och jag tycker också att den är objektiv korrekt. Ja. Mm. Men SVT gjorde också det, det konstiga reportaget att när, när det här fruktansvärda dåde, dåden i Vetlanda skedde när ja. sju, män, sju män var det faktiskt som blev knivhuggna mm. då gick man ut och gjorde reportage på stan efteråt och, och intervjuade folk som var oroliga över den höger, extrema vågen som skulle uppkomma. Och, um, mm. Då vill jag med anledning av det så vill jag säga, ta upp det här begreppet fake news. helt kort här. För Det kan ju dels naturligtvis vara att man bara presenterar falska fakta. Det är ju självklart att det är, det är fel. Liksom. Man ljuger om fakta. Men sen är det ju det här som du beskriver nu. Nämligen att man väljer ett perspektiv som liksom ska, ska sätta den här händelsen i ett, just, i ett perspektiv. Alltså ett visst narrativ. Att man då väljer ut människor som är oroliga för en viss sak. Man valde inte ut människor som är oroliga för vad invandringen ska innebära för vår säkerhet. Utan man valde ut människor som är oroliga för vad reaktionerna på invandringen ska innebära för vår säkerhet eller för invandrarna. Det är väldigt subtilt. Man förstår ju inte att det här är en vänstervridning. Det är, lite, ja, det, det är lätt det, att det, se, ja. Det, det, mm. precis, så det, det är väldigt svårt att säga vad är vänsterdrivet. Var, hur ser, hur ser en nyhetsrapportering ut som är vänstervriden? Mm. Men här är ju ett exempel. Ja. Uh, och i så fall hade man det har varit mer objektivt, att gå runt och fråga vad är ni oroliga för? Mm. Vad är ni oroliga för? Eller ja, Bara ställa ja, en öppen fråga. fråga. En fråga. Ja, det är ju objektiv ja. journalistik att göra mm. på det sättet. Men det, då valde man en annan... Ja, jag räcker upp handen. Bara för att det var så att jag skulle tappa bort det. Mm. Då finns det ett problem till. Om man skulle gå runt i Vietnam och fråga vad tänker du om det här? Vad tycker du om det här? Hur många skulle då, i, i, de kanske inte en kamera, våga säga att det här tycker jag inte om på småländska. För oh, att jag, smålänningar vågar. Ja, ja. För att jag tycker inte om invandring. Söder man vågar man inte, men Nej, men jag tror Jag håller inte riktigt med dig. Människor blir rädda mm. så fort det ska vara just den personen, du, som ska stå i media ja. och vara först och säga att det här med invandringen det var inte så lyckat. Mm. Så att Det är svårt att få de här människorna att tala. Mm. Eh, sen finns det vissa som gör det, och som vågar. Mm. Men att, att hitta vanlig, vanlig människa på gatan mm. som vågar tala öppet om att det här var inte så bra med invandring det är nog inte så lätt. Mm. Om vi tittar på ett mer... Eh... Ett nyligt exempel på mm. en vänstervridning eh, journalistik från SVT det är ju att mm. du har ju gjort ett reportage med riksdags, Sverigedemokraternas riksdagsledamot Mattias Karlsson, just det. Som, som förklarade... Som, uh, som gick ut nu i veckan, som finns ja, här på riksdagen. Mm. Just det, som förklarade hur, hur um, de lyckades få 175 Ja-röster. Nej-röster. 174 och inte 175 ja. nej-röster till Magdalena, Magdalena Andersson Just. som statsminister. Så att, regering, så att riksdagen släppte fram Magdalena Andersson. Just Det, för det var ju en vilde de mm. lyckades övertala mm. att inte trycka på nej-knappen. Mm. Och det var Amineh kacka... Kakabave. Ja, jag tror det. Jag sa Kabaveh, men kakabave ska det kakabave. vara. själv. rättar mig själv. Mm. Mm. Som alltså för Alltså före detta men som, nu, som är uteslutna i partiet men som sitter kvar i riksdagen. Som vill det. Ja, och berätta, Mattias Karlsson berättade då en sak mm. som du gärna får återberätta. För det har vi inte fått läsa om i andra Nej, medier. Mattias Karlsson menar att Socialdemokraterna har köpt hennes röst. För hon är ju vänsterradikal och hon hade ju då kunnat ställa sig emot liksom en statsministerkandidat som ska stödja sig på Centern och så vidare. Men då har man inlett ett samarbete från Socialdemokraterna med ett väldigt vänsterblivet parti. Kommunistiskt parti. Ja, då. just det. Kurdiskt parti i norra Syrien, om jag förstår mm. rätt. PYD. Som har kopplingar? Till PKK, det Just var ju det, det som var allvarliga. Mm. Mm. Och enligt Mattias Karlsson då, så är det så att då har man så att säga köpt hennes mm. röst. Man mm. har försäkrat sig om att hon ska då ska stödja en socialdemokratisk statsminister. Och det är ju superintressant Ja. Och att gå vidare med. Hade, hade mm. jag suttit, hade jag varit Jan Helina och kastat mig på Mattias Karlsson och sagt “Vad menar du?”. Och sen ja. hade jag gjort en intervju med, med Kaka Bave och frågat mm. “Stämmer det här?” mm. och sen med Magdalena Andersson och rätt ut, mm. för det är ganska allvarligt där. Ja. För vad ska svenska skattepengar göra i utländska partipolitiska kassor? Mm. Ja, speciellt om de har en odemokratisk tendens. Det. Mm. Men Det här, precis, det här handlar ju om en annan aspekt av fake news. För Det är inte så att man har rapporterat om det, det kanske man har gjort, men jag känner inte till det, och ljugit. Utan det här har man helt enkelt inte berättat om. Dels för att man kanske inte känner till det, så kan det ju vara. Men nu känner alla till det. Mm. Titta gärna på reportaget intervju med, med, med Mattias. Men sen också, är det naturligtvis att fake news och vinkling består ju också i vad man väljer att berätta om. Just det, är så. Ja. det är ju det som är det svåra att upptäcka. Visst. Ja. Men för att SVT ska få sina 5 miljarder mm. så måste de ju vara sakliga och objektiva. Ja. Ja. Men då säger de så här, för att vara objektiv så kan de väga upp... Låt säga att de snedvrider åt vänster åt ena hållet, så mm. säger de ja, men det är okej om vi bygger upp med ett annat program, som på, så att de får mm. en slags vad ska jag säga, Nej, balans. Då, jag tror ja. hon de sa det om P3, något program, för det, det är ju ja. så vänster att det inte är sant. Ja. Vänder sig mot ungdomar. Och då tror jag de hade sagt, de som jobbar där att ja men hela Mm. Förlåt, jag avbröt. Men, nej, men det, det, var, det är hela tanken med det. Mm. Att, att det, det blir lite konstigt. Alltså. Ska man sitta och leta efter den nya balansen som sänds klockan 1.20 eh, på natten? Eller ja. mm. TV1 ska vara vänster, TV2 höger. Och det vi... hade varit bättre. Ja, ja, Då blir det tydligt. P1, ja, varför inte? Men Socialdemokraterna vill ju införa att vi ska ha en grundlag om public service. Okay. Och jag, de vill ju det. Och det, är... det, så, vänta nu. det står alltså inte nu i grundlagen att vi ska ha inte public ännu. Service. Inte ännu. det? Inte ännu. Och Socialdemokraterna vill att vi ska ha ja, det? Och och jag kan tycka, ja, varför inte? Men inte på någon 85 miljarders budget. Då pratar vi en 5 miljoners budget kanske. För Det är klart att vi behöver veta, en samhällsinformation. Behöver vi få ta ja, det på. Och Det tycker jag SVT är alldeles för dåliga, och Sveriges mm. Radio också, alldeles för dåliga att förmedla. Väldigt dålig. Han kunde så bara Så du vill mata. inte satsa miljarders pengar på en massa reality-shower och Melodifestivalen? Fest nej, nej, det kan TV4 och andra, mm. andra kanaler pyssla med, tycker ja. jag. Eller vad tycker mm. du? Ja, jag kanske kan sympatisera med det. Jag tycker att många är för kritiska mot public service i, som system. Alltså jag tycker ändå att det är en bra idé att man kan ha ett public service som då försöker så gott det går att ge en allsidig bild. Och ett sätt är ju helt enkelt att låta människor med olika åsikter komma till tals. Ja. Så kan det ju faktiskt vara. Släpper man in Sverigedemokrater i P1 som får komma med sin version om gängkriminaliteten, då blir det ju ändå någon sätt, på något sätt mer, mer objektivt. Eh, och jag tycker ändå att det vore synd om vi bara gick mot den amerikanska situationen, att det, alla media bara sitter ja, med. och skäller på varandra. Mm och, och ge, ge sin, sina bilder av, av verkligheten. Medan det vi gör på Riks tror jag, det är att vi försöker, ge en, vi försöker just lyfta fram det som alternativt vanlig media inte lyfter fram. Precis. Och det, det behovet finns mm. ju det kommer alltid att finnas. Mm. Och Vi tänker fortsätta rapportera om saker och ting som vi tycker är konstiga att de mm. finns i Sverige. Men vi kanske ska vara tacksamma att de lämnat det här utrymmet till oss? Då. För annars hade ja, inte suttit absolut. här. Men jag kan också tycka att det kan vara bra att ha, att ha en ambition att ha ett public service mm. som då förmedlar, försöker förmedla en en, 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 på något sätt en objektiv bild, även om det i grund och botten är jättesvårt. men Jag kan jag hålla med om det, det, var, det hade varit det bästa om det vore så. Men mm. nu, nu har det verkligen blivit en otrolig slagsida eh, åt vänster. Det finns många exempel på det. Ja. Vi kan se på... Framför, var... DN, måste jag säga. DN har varit drivande i, i den vänster politiska mm. journalistiken. Och vi kan dra ett exempel. med De har skrivit till, nyligen 50 artiklar om hur skogsindustrin är en miljöbo. Okay. Det är det det ja. Och Samtidigt har SVT kört en, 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 en serie som heter Slaget om skogen tror jag det heter, ja. som också går ut på att ja. skogsindustrin är en miljöbo. Ja. Och Sen lägger Miljöpartiet den här budgeten där de lägger 2,5 eller 2,6 miljarder kronor tror jag det var mm. till att rädda skogen. Så att Allting går intressant, hand i hand. Ha, ja, och Det är konstigt att det kommer samtidigt allting. Va? Ja. Ja, det är, liksom, ja, absolut, det är det lite med. mycket kan jag tycka. Ja. Lite Men DN har väl till och med varit öppna med att de ska ha agendadriven journalistik? och eh, Greta Thunberg var väl chefredaktör en dag? På Just DN. Det. det sa jag på eh, Volodarska Regeringen 2013, vi ska köra agendasättande ja. journalistik. Mm. Ja. Så det är väldigt intressant. Men, ja, men tillbaka till har... skogen. För att bara säga en, en, en normal frågeställning hade ju varit, aha, men hur ska vi klara bostadsbyggandet nu när vi verkar har cement eller skog eftersom de inte tycker att vi ska avverka? Ja. Alltså, för en diskussion om det Och ägarintressen. Alla ja. människor som är, det är ju mass tusentals skogsägare i Sverige. Mm. Det är ju inte bara stora skogsbolag, vi har även många, många små skogsägare. Ja, just, mm. uh, Prata om det. Varför inte? Ja, men apropå det du säger nu, så vill jag kanske då för de som tyckte att det var konstigt att jag vill ha public service så vill jag säga att jag är extremt kritisk mot vänstervridningen. Men du vill banta den så som jag vill? Ja, jag vill här. banta den och jag vill ha en, en mer seriös och allsidig bild av verkligheten från public service. Jag tycker de kan bli tråkigare, SVT. De kan bli tråkigare. Ja. De, jag tycker de kan titta lite på access-tv. De är ju tråkiga. Ja, och så de får kan... väl konkurrera med, med, med kvalitet på något sätt och, och, och objektivitet ja, kanske. Men är lite tråkigare och ja. lite, lite sakligare. Men kanske. jag vill, dissa, jag vill, nu vill jag dissa riktigt public service här. För att jag har lyssnat mycket på eh, studiet på P1 på eftermiddagarna. Mm av olika anledningar. när jag suttit i bilen och åkt hem och så vidare. Och Då har man ju under de senaste åren diskuterat gängkriminaliteten mycket. Skjutningarna. Och Då ställer ju alltså journalisterna på allvar frågan hur kommer det sig mm. att just vi i Sverige har så mycket problem med gängkriminalitet? Mm. Och vad är svaret? Ja, Då bjuder man in forskare mm. från Lund, och Uppsala Stockholm. och Stockholm. Alla de har ju sina specifika problematiseringar som de studerar, det är socioekonomiska faktorer, det är det ena, det andra. Ingen, ingen, ingen säger kom igen, grundproblemet är invandring. Mm. Ingen säger det. Ingen och man släpper det. heller inte in någon mm. som säger det. Att det är klart att, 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 att man kan hitta små specifika faktorer men den stora, orsakande faktor, faktorn, och stora mm, mm. Eh, orsaken är ju massinvandringen. Mm. Ja, men det, är det är klart att det är det. Och och eftersom skatt, de aldrig så... nämner det, eftersom de låtsas att det inte finns, eftersom de medvetet eller omedvetet undviker att lyfta den frågan, så gör de inte rätt för sina skattepengar. De för fram en felaktig bild av hur det ser ut i Sverige på en mycket viktig fråga där det handlar om liv och död för svenska medborgare mm. och det är stort underbetyg mm. till dem. Absolut, bra sagt. Mm. Och Förlängningen betyder också att det kommer inte finnas någon lösning. De kommer, politiker kommer inte hitta någon lösning. Nej. För att de sätter en verklighetsbild. Ja, vi kommer till det också. Ja, de Deras ansvar. De sätter ju en verklighetsbild mm. och ja. de påverkar nästan verklighetsutvecklingen kan man nästan säga yes. då. På Politikerna är ju rädda ja. för media. De är livrädda. No. Alltså, inte vissa nu pratar vi om ledande politiker ja, jo, som, som sitter i regeringen. Ja. De Fram är, de och är, är rädda. rädda, och de kommer inte göra någonting åt det här, Nej. för de vågar inte. Nej. Så, och då, kan man, då kommer vi till nästa ämne. Vems ansvar är det? Är det mediehusen, är det journalisterna eller är det oss läsare? Är ja. det vi som ska liksom sluta och klicka, sluta prenumerera? Mm. Är... Men apropå, apropå journalisternas ansvar, innan vi försöker besvara det, för någonstans är det väl allas ansvar, kanske, men, eh, så är det så att människor i Sverige som inte tycker om samhällsutvecklingen, de borde ju vara irriterade på politikerna. Och Den irritationen finns, men de är nästan mer irriterade på journalistkåren. Ja. Det finns mer ilska mot journalister i Sverige än mot politiker. För att journalistkåren, många naturligtvis, i de stora mainstreammedia har undvikit att tala klarspråk om problemen som har kommit med invandringen. De är, köper Greta Thunbergs eh, patos, eh, engagemang, rakt av. Jag förenklar, men i alla fall. Eh, man, man problematiserar inte fem, feminismen till exempel och andra så här, vänster... vänster vridna, vänsterdominerade strävanden. Utan Man bara beskriver allt det där. Man beskriver det där. som objektivt och normalt. Och så sitter människor och tänker men det inte är inte sant. Jag tror många slutar titta och lyssna. Du, yes. du, du och jag tillhör kanske fel generationen. Mm. Ingen generationen kan knappt skinna på p P2 och P3. Det tror Nej. jag inte. Nej. faktiskt. Många missar det. Mm. SVT är på väg ut. På ja. sikt, så, och, och Det är därför p och Sveriges Radio har börjat med bloggar och, alla möjliga, och poddar och mm. allt vad det heter, För att nå ungdomar, ja. en ny generation. Mm. Men de kommer inte lyckas, det tror jag faktiskt inte. Jag Men, tror faktiskt inte de kommer göra det. Det, det. det brukar ju vara så att de köper upp stjärnor liksom, som kommer från som typen Henrik Jönsson och sådana här Youtubers. De brukar ju då kunna köpas upp kanske av, av mainstream-media. Det är också intressant service. att de uh -huh. som stora stjärnorna, journaliststjärnorna, det är ju inte de här grävande journalisterna längre, utan uh -huh. det är ledarsidor-journalisterna. Uh, uh -huh. Det är också intressant. Hur sjutton uh -huh. har blivit så? Och De sakpolitiska frågorna, just om invandring, mm. den diskussionen har nu enbart förts på ledarsidorna, så som du var inne på mm. och väldigt lite på nyhetssidorna. Ja. Det är anmärkningsvärt. Ja. Titta, jag tittade faktiskt lite på de här siffrorna, Du har tittats på Mm. Uh, vilken politisk åskådning som journalistkåren i Sverige har. Just Det mm. Mm. Och, uh, det har varit en hel del undersökningar om det. Mm. Och varenda undersökning som kommer fram den fullkomligt dissas av alla i journalistkåren. That's så okay. klart. Okay. Ja, och redan 2012 det var det kom en kille som heter Kent Asp fram till att... det var ju en vänsterdominant utan dess like. Mm. Det kom 2019, sa Chalmers, tittat på det och säger samma sak. En extrem vänsterdominans mm. bland journalistkåren, i journalistkåren. Mm. Sen har även en norsk statsvetare tittat både på den norska och på den svenska journalistkåren. Och den det kommer så sent som 2020. den rapporten. Han säger, han heter Jan-Erik Grindheim. Han, han säger att de 70, över 70 av journalistkåren sympatiserar med Sverige, eh, Social, <laughs> Socialdemokraterna, <laughs> ja. Vänsterpartiet och Miljöpartiet. 70%? Mm. Över 70 32 sympatiserar med Vänsterpartiet. Och, och då pratar vi journalistkåren Allmänhet eller public service? Bara yes. Hela svenska journalistkåren. Okay, okay, ja. mm. Men Nu, nu är många som är kritiserar den rapporten. Mm. för att säga att Det var bara 213 journalister som svarade. på Det, okay. och, det kan man förstå. Det är lite litet underlag. Ja, ja. Mm. Uh, Men och, det, den, den lär ju inte ljuga. om den allmänna tendensen. Nej, och de som röstade på Moderaterna och på KD var mm. mindre än 10 procent. Och SD var, fanns inte ens med. Okay. Ingen av de här 213 mm. journalisterna. Och Nu, givetvis, så säger hela journalistkåren och media att mm. där. det där tror jag inte på, det där är felaktigt. Och det finns tydligen ett mörkertal här. Även här finns mörkertal. mörkertal. Det finns massor av borgerliga journalister. Ja. Jaha. Men vågar de inte prata då i så fall? Nej. Och Då har man ett annat dilemma mm. och då har vi en ett annan frågeställning. Mm. Varför tar inte public service upp det här i så fall? Ja. Är det, är, är, är hela journalistkåren, liksom Halva journalistkåren tystad. Mm. Det är obehagligt. Ja. Då, då pratar vi om yttrandefriheten, mm. och demokrati och såna här mm. stora du den här, problem. Finns det finns en person som heter Jens Ganman som mm. du har jobbat bland annat inom public service mm. och som nu driver mer självständig opinionsbildning. Mm. Han pratar ju mycket om public service och journalister och han menar ju att det finns journalister som har som tänker utanför det här mainstream PK-systemet, men de vågar inte säga någonting. Eh, det kan jag förstå. Det kan vara så. Mm. Eh, och Det är lätt att sitta och säga ta ert ansvar, kom igen. Några gör väl det kanske, men man kan ju önska att fler skulle göra det. Men då kommer alltid det här argumentet, ja, men de behöver ett jobb, de har tagit dyra lån för sin bostad mm. och så vidare. Och Det är ju lite där som svenska folket sitter, även journalistkåren. Det kostar på att att eh, ha en avvikande åsikt. Det men klart. jag vågar ändå säga att när jag lyssnar på P1 Studio 1, jag återkommer till det, det är min favorit sak att hata. Nej, då, inte hata. Att du klarar det? Du ja, lyssnar jag, på det, och, Nej men Då har jag svårt att se att personerna inte tror på det alltså, Utan Det känns som att det är väldigt starkt patos, vänsterpatos. Ja, men det är klart att mm. det finns, men, men det finns ju också andra sidan... Vi får jobb inom mediebranschen. Mm. De har haft eh, ganska jobbigt ekonomiskt. Så att, säkert, eh, mm. Så, ja, anstä vet, det... Anställningsvillkor som kanske inte är helt fördelaktiga, många vikariat. Exakt. Vem vågar mm. då liksom... Nej, men jag tycker inte om det här som vi skriver. Det är inte Nej. riktigt vad man gör. Nej. Kanske. Det där är det... problemet. Det känner jag igen när jag jobbat på universitetet. eller likadant, att Har man inte fått en fast tjänst någonstans, mm. då går man inte och klaga till chefen. Nej, man gör ju inte Det Och det är det som är problemet med journalisterna, att de har för dåligt ställt ur den aspekten. Och ur den aspekten så är det jäkla tur att vi har alternativmedia. Ja. Det är väldigt, och, och en annan positiv sak med alternativmedia den har ju faktiskt drivit debatten ja, åt ett annat håll. Verkligen. Den har faktiskt det. Absolut. Så att, Vi hade inte varit mm. där vi är idag Nej. om vi inte haft alternativmedia. Det. det är många där ute som vi ska tacka som ja. har varit modiga mm. och ihärdiga no. och kämpat. Mm. Verkligen, så att, som har gått före, som mm. har riskerat mycket. Mm. All alternativmedia är inte lika bra, men det gäller allting. All mainstream-media är inte lika bra. All musik är inte lika bra. All politik, är inte, All politik bra. är inte lika bra. heller. Men det finns bra alternativmedia och de har gjort bra saker. Mm. Och De har visat prov på mod, och ärbarhet och hederlighet mm. när man står upp för sitt land och sin kultur i tider när de som borde göra det inte gör det. Jag håller med. Heder och äror åt dem. Jag är de, och Jag tror att det är bra med lite ytterligheter också. för Det är som inom politiken, det är alltid bra med ytterligheter. Det är det för då, då skapar det lite liv i debatten ja, och mm. plus att man då kommer fram till liksom, nej men det där var lite tokigt. Då förstår man, det blir mm. balans och man kan liksom komma fram till en, ja. en sansad åsikt. Då, till slut. Just det. Nå Några är lite mm. mer gränslösa. Ja. Alltså. De går före, mm. de kommer lite längre ut. Mm. Ibland tycker man men kommer igen. Alltså. Det är som du och jag. Du, jag är den på <laughs> <laughs> Eller? Jag vet inte, det här är ett kontroversiellt program. Så vi kanske är lite sådär på, går före är lite konstiga. Ja, ja, vi ja. försöker ju vara resonera och vara ja. kloka. Mm, sådär va. <laughs> Jag vet inte om det funkar så bra. Har vi några fler saker som vi inte har nämnt? Äh, ja, vi har massor att prata om, men ja. media, vi kan göra det igen. Ja, Nej, Det är en evighetsdiskussion. Kring. Precis. Mm. Det här är, ju, om vi ska summera lite grann, mm. det är ett jätteviktigt ämne. Som vi sa i början, politisk debatt idag är en debatt, ofta en debatt om media. Cultural wars talar man väl om i USA och det är ju ofta mm. olika medier. Kulturkrig kulturkriget på svenska. Ja, precis, mediakriget. Mm. Och det finns inte bara klassisk media längre och det finns inte ens bara alternativmedia utan det finns självgående individer på sociala medier mm. också. Mm. Ja. Och ja, Fortsätt konsumera media. Och, ja, med, det. Men, det, fast det, välj ett brett urval och sen gör det. en egen bedömning. I mm. internet är ju som en enda stor dagstidning. Mm. Man plockar sporten på vissa ställen, vädret på andra ställen nyheter på andra ställen och sen kommentarerna på en och andra ställen. håller med. Ja. Ska vi avsluta med det? Här? Det gör vi. Tack för idag. Tack för idag. Och tack så jättemycket för att ni tittar på Riks. Glöm inte att prenumerera på vår kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videor som vi lägger upp, så tryck på ringklockan.